Hallå där. Välkommen till Aktieanalytikern. Kaffekoppen är inte ensam idag. Utan... sådär va. Kolla. Tror den syns i kameran. Jag får ta mig en liten smakbit. Mycket bra. Smörgåstårta. Skölj ner det här med lite kaffe. Varför detta? Ja, ett ögonblick bara. Smörgåstårta, ja. Jo, 4000 prenumeranter har det ju blivit här på kanalen. Och som vanligt, vid varje tusental prenumeranter så blir det såklart tårta. Och nu blir det smörgåstårta. Kan ju vara någon annan tårta någon gång också, men smörgåstårta är ju lite trevligt tycker jag. Äter inte det så ofta annars. Men idag blev det alltså. 4000 prenumeranter nåddes igår. Och för dig som inte har hört bakgrunden här på den här kanalen, liksom hur den har utvecklats över tid, så tänkte jag bara dra en liten kort bild av det. Jag startade den här kanalen våren 2021. Jag höll på att avsluta mitt egenföretagande då. Och tänkte att det kunde vara lämpligt att jag hade bestämt mig för att jag skulle leva av aktier. Och jag tyckte det kunde vara kul att också prata om det då. Ha någonting utöver liksom att bara ägna mig själv åt att göra aktieaffärer, så kunde jag sitta och dela med mig av mina aktieaffärer för de som var intresserade och prata runt omkring det då. Så att jag startade den kanalen där under våren 2021 och avslutade mitt företagande sista maj 2021. Och i början där så gjorde jag bara någon video, kanske någon gång i veckan, någon gång varannan vecka. Det har blivit lite fler nu. Så att det var väldigt liksom sporadiskt i början. Jag hade ingen riktig aning om jag skulle hålla på med det någon längre tid eller inte. Utan jag tänkte det kunde vara kul att göra. Jag visste ju inte ens om någon skulle titta på det överhuvudtaget. Så. Men det kom en och annan prenumerant där under våren, så att det rullade på. Men det tog rätt lång tid egentligen innan jag bestämde mig för att det här ska jag definitivt fortsätta med. Så att det rullade på sakta, men säkert så kom det fler och fler prenumeranter och fler tittare då, så att säga. Prenumeranter är inte samma sak som tittare. Jag brukar ju lyfta fram det, för att prenumeranter har egentligen ingenting att göra med hur stor kanalen är nu. Det är 4000 prenumeranter på den här kanalen nu, men det betyder inte att det är 4000 som tittar, utan det är 4000 som någon gång från kanalens start fram till nu har tryckt på prenumerationsknappen och inte tryckt av den, så att säga, avprenumererat. Och så blir det ju lätt att man trycker på prenumerationsknappen, i alla fall är det så för mig själv, på en massa kanaler. Men sen blir det inte att jag tittar på alla kanaler, för jag hinner inte med det helt enkelt. Så att ofta så prenumererar man ju på fler än vad man tittar på. Och det innebär ju att tittarskaran blir ofta lägre med tiden jämfört med antalet prenumeranter alltså. Alltså det är normalt om man tittar på YouTube-kanaler överhuvudtaget, så är det ofta på det sättet. Viktfallsmäst. Så det här med prenumeranter, man ska inte förväxla det med hur stor en kanal är. Det är liksom bara det som är min poäng alltså. Utan det är ju hur många som faktiskt tittar nu som avgör hur stor en kanal faktiskt är. Men i vilket fall som helst, prenumeranter ger en indikation på att det är personer som har hittat kanalen och som tycker att den är tillräckligt bra för att vilja se mer av den. Det är ju det som styr, antar jag. Om man trycker på prenumerationsknappen, åtminstone så är det så för mig. Så att 4000 personer har ju nu alltså tryckt på den här prenumerationsknappen sedan dess, och bara för att ge en liten bild av hur det har utvecklats över tid, så tog det ungefär 20 månader innan kanalen hade nått 1000 prenumeranter. Alltså det nåddes 1 december 2022, alltså för ganska så precis ett år sedan faktiskt. Ungefär 20 månader tog det. Och sen tog det 5 månader efter det för att kanalen nådde då
3000, jag vill säga 2000 prenumeranter. Och sen tog det ytterligare ungefär 5 månader innan kanalen nådde 3000 prenumeranter. Nu har det tagit bara 2,5 månader ungefär. De senaste 1000 prenumeranterna. Så det har gått fortare och fortare. Får se vad framtiden har att ge vad gäller det. Men det är trevligt som tusan tycker jag att fler och fler har hittat hit och att det utvecklas på det sättet hela tiden. Det är mellan 200-300 nya prenumeranter per månad. Det vill säga 200-300 nya personer som har hittat hit och som vill se mer av kanalen per månad. Och det tycker jag är väldigt, väldigt trevligt. För ju fler som kan ta del av och mina videos, desto fler kan ju också ha nytta av dem förhoppningsvis. Det är ju därför jag gör dem. Så att det är jättetrevligt med 4000 prenumeranter. Får se hur lång tid det tar till 5000 prenumeranter. Det blir ju nästan i alla fall hyfsad milstolpe. 1000 prenumeranter var en stor milstolpe tyckte jag när jag nådde den då i december förra året. Sen är varje tusental prenumeranter är inte någon större grej egentligen. Men tycker jag ändå att man kan fira lite med en liten tårtbit. Kan man ju unna sig själv tycker jag. Nästa stora steg för den här kanalen, om den överhuvudtaget någon gång når dit, förutom då 5000 prenumeranter som blir en slags halvvägs då, är ju 10000 prenumeranter. Men det är en lång väg tills dess och det jag sitter inte och tar ut någonting i förskott eller tror liksom att det ska bli på ett visst sätt inom en viss tidsperiod och sådär. YouTube är väldigt svårt och oförutsägbart. Så länge en kanal rullar på bra så brukar det rulla på fortare och fortare, men det kan när som helst också stanna av liksom och kanske minska omfattning, vem vet. Men det är en del av spänningen faktiskt att ha en sån här kanal, att det går liksom inte att veta vad den ska ta vägen. Även om det har varit hyfsat jämnt tillflöde av nya tittare under det här året, vilket är jättetrevligt, så är inte det säkert att det fortsätter på det sättet. Men som sagt, det är en del av spänningen. Jag tycker det är intressant att se hur man kan nå ut och sådär. Och det som är himla kul tycker jag med den här kanalen är att det är väldigt många tittare per video i förhållande till antalet prenumeranter alltså. Jag sa ju att det ofta blir färre och färre tittare över tid jämfört med hur många det är som prenumererar på en kanal. Men på den här kanalen så är det ovanligt stor tittarandel. Alltså om man tar tittarna jämfört med antalet prenumeranter så är den liksom procentsatsen väldigt hög. Jag tolkar det som att många av er som har hittat hit har valt att stanna kvar helt enkelt. Och det tycker jag är oerhört trevligt, för att jag är ju, som jag har sagt tidigare, inte ute efter att nå maximalt antal tittare, eller ja, det kan vara fel att säga så också, men jag är inte ute efter att nå maximalt antal klick till exempel. En massa sporadiska tittare som bara tittar på en video här och där, eller kanske bara en överhuvudtaget och aldrig bryr sig om kanalen i övrigt. Det är inte jag intresserad av. Jag är intresserad av återkommande tittare. För att en video liksom, ska jag säga det, visst det kan väl vara bra att titta på en video, men jag tror att det blir mycket bättre, man får en mycket bättre bild av hur jag tänker och tycker kring aktier om man tittar på många videos, alltså återkommande tittare. Det behöver inte innebära att man tittar på varenda video för det, men det blir lättare tror jag att förstå hur jag som helhet tänker kring aktier och aktiemarknaden. Om man tittar på många videos. Alltså en trogen tittare helt enkelt som tittar på hyfsat många av mina videos då. Då tror jag att det ger större nytta helt enkelt. För dig alltså. Inte för mig, men för dig alltså. Och det, så att, och det, eftersom det verkar vara precis på det, just på det sättet, så gör det mig lite extra glad. För hade jag bara haft en massa enstaka nya tittare hela tiden och ingen hade återkommit, då hade det ju varit liksom ett ganska dåligt betyg egentligen.
Men just att ha återkommande tittare, det är ju ett väldigt gott betyg. Väldigt bra betyg som jag ser det. Och det är det som är det viktigaste för mig. Att du som tittare upplever att du får ut någonting av mina videos. Inte att jag får så många klick som möjligt. Det är inte det som jag strävar efter. Så himla trevligt att du är här. Igen, troligtvis. Att du är en av återkommande tittare. Vilket fall som helst, smörgåstårtan fick placeras i kylskåpet här under tiden eftersom jag är lite svårt för att hålla mig kort. Så den får vila en stund och jag vill liksom bara lyfta fram att 4000 prenumeranter. Himla trevligt. Trevligt att du är en av dem, om du är det alltså. Om du inte är det så kan du ju bli prenumerant. Om du känner för det, för din egen skull alltså. För lättare att komma ihåg kanalen. Men jag firade inte bara med smörgåstårta och kaffe. Utan jag tyckte också en dag som denna kunde erbjuda att kunna göra ett litet köp idag. På senare tid så har portföljen vuxit en hel del. Och det är ju trevligt för den innan dess sjönk den ju. Så att det är trevligt, lite återkomst här. Det har ju då, eftersom jag använder mig av belåning, skapat ett större belåningsutrymme. Belåningsutrymmet styrs ju av aktiernas värde. Så att ju högre aktiernas värde är, desto större belåningsutrymme att använda sig av. Och jag har inte använt det sådär fullt ut på senare tid. Portföljen har stigit mycket på kort tid, men jag har inte använt det belåningsutrymmet som har getts, utan det har bara liksom växt och växt. Jag har köpt lite grann. Jag nämnde ju att jag köpte Note här. Det var väl förra veckan tror jag. Vad köpte jag mer för någonting? Var det inte någonting mer jag köpte? Jag köpte lite Transtema också förra veckan tror jag. Och det var ju bra för den har ju stuckit iväg som tusan. Men vilket fanns mest? Det har jag inte använt alla pengarna som har funnits till hands liksom. Så att jag tänkte, dagen till ära så tänkte jag att då får jag unna mig själv att spendera lite pengar och använda lite av belåningsutrymmet. Långt ifrån hela, inte ens hälften. Men vad skulle jag köpa för någonting idag? Och jag hade en liten aktiestund här med min son tidigare idag. Han hade fått lite pengar över så han ville placera lite aktier. Väldigt sund åsikt av min son tyckte jag. Så att han ville ha mina synpunkter på vilka tänkbara aktier han skulle kunna tänkas köpa. Och då tog vi en titt på hans portfölj så som den såg ut nu och jag noterade att två aktier, de två som jag tänkte mest på, hade han då inte i sin portfölj. Lämpligt nog, och det hade jag för mig att så var fallet. Så det var mycket därför jag tänkte på dem och de har förvisso stigit lite grann de senaste dagarna men det finns jättemycket potential kvar i dem båda, tycker jag. Så det handlar om Nobia och det handlar om Hexatronic. Så att jag rådde min son att köpa lite i de här två. Vilket han gjorde. Så får vi hoppas på en fin utveckling för dem, för hans skull alltså. Ja, även för min skull eftersom Hexatronic och Nobia är ju inte av en slump alls. Två av mina största innehav i portföljen. Hexatronic är störst och Transtema är näst störst och därefter kommer Nobia. Och Hexatronic är ju det största innehavet. Det har ju varit här senaste veckoavstämningen så var det väl uppe i 21% om jag inte missminner mig av portföljens värde. Och jag har ju 14 olika aktier i portföljen så det är ju en stor andel att ha 21 då i ett enda innehav och så 13 andra innehav som delar på resterande 79%. Men jag har ju tillåtit mig själv att göra så. Jag har ju flera portföljer. Under de senaste 2 åren så har jag byggt upp flera portföljer med olika inriktningar. Och därför tillåter jag mig att vara lite mer, vad ska man säga, lite mer våghalsig kanske man kan uttrycka det, i denna portföljen. Jag har ju belåning och det är ju våghalsigt i sig. Beroende, ja, alltså en del tycker ju så.
Men det är ju helt, det ökar ju risken, så, helt klart, så är det ju. Men jag kan även tänka mig att öka risken lite extra i den här portföljen då. I och med att jag har andra portföljer där jag gör precis tvärtom, alltså jobbar mycket med bredd. Där det precis är motsatt utveckling, alltså att inte ha stora innehav alls. Så därför tillåter jag mig i den här portföljen att just ha det. Och Hexatronic har ju blivit ett sånt i och med att aktiekursen har gått ner till betydligt lägre nivåer än vad jag trodde den skulle göra. Och jag har ju köpt på mig mycket, framförallt när den nådde ner mot 25, 26, 27 kronor köpte jag en hel del. Och sen köpte jag ännu mer när den nådde under 20 kronor. Så innehavet har ju blivit väldigt stort. Men Hexatronic är i mina ögon väldigt, väldigt intressant. Och nu har ju kursen återhämtat sig en del här, gått upp med typ 50-60% här sen botten. Och då kanske man kan tycka att ja, men nu kanske det inte är riktigt lika intressant längre. Och så skulle det kunna vara om det inte hade varit så att Hexatronic har sjunkit extremt mycket dessförinnan och kommer från en väldigt låg nivå. I mina ögon alltså. Du ska ju titta med dina, som vanligt. Så att jag tyckte ju att, eller tycker jag menar jag, att Hexatronic fortfarande, trots då den senaste tidens uppgång, ganska kraftig uppgång, är fortfarande löjligt billig. På typ 27 kronor, som den står i, strax under 27, 26,82 ser jag här, slutar den på för dagen. Vilket jag tycker är oerhört löjligt billigt, fortfarande. Jag funderade på om jag skulle ta och utöka Hexatronic-innehavet. Det var 21% som sagt av portföljens värde. Möjligtvis 22, för den har ju gått upp lite under veckan. Så kanske någonstans där omkring 21-22%. Och jag bestämde mig idag för att lite utrymme till skulle jag kunna tänka mig att ge Hexatronic innan jag drar i handbromsen. Jag har väl nämnt det tidigare, jag tror jag fick frågan någon gång faktiskt, och jag sa nog att typ 25% eller sånt där, om jag minns rätt, skulle vara någon slags maxnivå ungefär, alltså. Har inget extremt sådär exakt, ingen exakt linje för det, men ungefär 25% skulle jag kunna tillåta ett och samma innehav att bli i den här portföljen. Och det har det blivit nu. För jag köpte Hexatronic idag. Fyllde på med ytterligare ett gäng aktier. Så nu uppgår innehavet till typ 24-25% någonstans där. Så nu är det uppe på höga nivåer, verkligen. Och den här nivån trodde jag inte att jag skulle ha för en enskild aktie i portföljen. Men det har helt enkelt att göra med den extrema utvecklingen aktiekursmässigt som Hexatronic nu har varit med om då. Under hösten här. Den har drivits ner till nivåer som jag absolut inte på något sätt skulle kunna förutse att den skulle hamna här nere. Men det är ju bara någonting som bara accepterar läget så att säga. För jag har ju haft Hexatronic hela vägen ner här. Dock med lite mer sansad storlek i portföljen, som tur var. Så att jag inte hade tryckt på en jäklens massa redan innan, för då hade jag ju förlorat jättemycket pengar under hösten. Men jag hade ett mer sansat innehav, precis som alltså med de andra. Det var ju ganska hyfsat stort, men det var inte det var mer i linje med övriga innehav i portföljen, alltså tidigare i höstas. Men i och med den här extrema kursutvecklingen, den här extrema negativa kursutvecklingen, så har jag bara ökat på i takt, eftersom mitt lite mer långsiktiga eller medellångsiktiga, beroende på hur man ser det, mål med Hexatronic är helt oförändrat. Så att det enda som har ändrats i mina ögon då, det är ju att aktien har blivit billigare. Och det innebär att man kan tjäna mer pengar på aktien, utifrån hur jag ser det alltså. Ju billigare den är, då finns det större uppgångspotential helt enkelt. I mina ögon ska jag ju också säga, vilket jag har sagt nu 82 gånger. Så att en extrem konstig kursutveckling i mina ögon gör också att jag kan tänka mig att göra saker som jag inte hade planerat. Det vill säga öka på innehavet då, så att det blir betydligt större
än vad jag tidigare hade tänkt mig. Men detta, jag är ju enbart tacksam för detta alltså, för det här ger ju extrema möjligheter framåt i tiden. Så att det är alldeles utmärkt. Jag kan bara liksom tacka och ta emot utifrån. Visst, jag förlorade ju mycket pengar under hösten och även delvis under sommaren. Men jag kommer tjäna mer framöver än vad jag har förlorat nu under hösten. Tack vare att Hexatronics aktie har gått ner. Och även en del andra naturligtvis som har sjunkit till nivå så jag har kunnat gå in och köpa dem billigt också. Ja, det finns ju inget som är säkert med det naturligtvis. Men jag tror att jag kommer tjäna mycket mer tack vare den här nedgången som har varit. Och för att jag då så att säga har styrt om mina placeringar och satsa tyngre i de som har blivit i mina ögon då väldigt billiga. Och det har jag gjort här under senare tid. Ni som har följt kanalen vet ju att jag har satsat mycket på Hexatronic som sagt. Och fyllt på nu ännu mer idag då. Men även Nobia som jag nämnde och Transtema har jag ju gått in hårt i under senare tid. Det är bara det att pengarna har inte riktigt räckt att köpa fullt ut så många som jag hade velat. Utan det har hela tiden varit en dragkamp. Vilken aktie ska jag köpa den här gången liksom, när det har funnits pengar över? Liksom. Vad ska jag köpa fler Nobia? Ska jag köpa fler Transtema? Ska jag köpa fler Hexatronic? Pengarna räcker bara till en. Liksom. Så det har ju varit en ständig dragkamp där. Men som tur var så har jag haft möjlighet att... eller tur och tur kanske det inte handlar om. Men möjligheten har getts, så kan vi uttrycka saken istället, att jag har kunnat köpa mer i tid. Transtema har ju suckit iväg till exempel väldigt mycket här nu på senare tid och det var ju alldeles fantastiskt eftersom jag köpte massa aktier där för mellan 11,50 och 12 kronor och bara nu på liksom någon vecka eller två så är den uppe på mellan 16 och 17, så det är väldigt trevligt att jag så att säga, hann köpa innan den stack iväg. Och detsamma med Hexatronic, den har jag också stuckit iväg mycket här på senare tid. Och där hann jag också köpa tillräckligt mycket för att vara nöjd. Utifrån de förutsättningar som finns, finns inte hur mycket pengar som helst i min portfölj tyvärr. Så att jag kan inte köpa hur mycket som helst, men känner ändå mig ganska så tillfreds med beloppens storlek liksom, och att jag har kunnat gå in i tid i respektive bolag här när de har varit nedtryckta för att nu då få utdelning när det vänder uppåt. Och det tror jag att det kommer fortsätta göra även om det inte gör det varenda dag naturligtvis. Det kommer ju komma bakslag precis som det alltid gör. Men sätter väl lite tid. Så tror jag att det här kommer bli alldeles utmärkt. Och jag har också valt att göra på det sättet att jag handlar ju heller inte för hela beloppet, alltså som jag nyss nämnde här. Alltså det finns ju det finns mer pengar till godo att använda mig av belåningsmässigt. Alltså, men jag använder inte alla pengarna utan när portföljen blir större så blir också fallhöjden större. Så att alltså i kronor räknat alltså. Så det måste finnas mer pengar över i takt med att portföljen också växer för att kunna stå emot några dagars nedgång. För de lär ju komma förr eller senare. Idag till exempel gick ju Hexatronic ner. Så att, och det var ju lite, nej, det var inte därför jag köpte, men ja, det är bättre att köpa när den har fallit ett par procent än när den har gått upp ett par procent. Den var ju uppe faktiskt på nästan 30 kronor här under dagen idag. Men jag köpte för 27 alltså ungefär där. Alltså jag köpte väldigt sent här på dagen. När Hexatronic var nere på runt 27 kronor då. Så det var ju bra det. Men i lite längre perspektiv. Spänt så stor. Men som sagt, Hexatronic jättestort innehav nu. 24-25%. Och som sagt, nu börjar det liksom... nå den här gränsen för vad jag tycker är rimligt. Men återigen så vill jag poängtera att jag har ju andra portföljer och det är jag väldigt glad för. Det gör också, ger mig en större trygghet att våga göra de här lite hårdare satsningarna i den här portföljen. Jag har ju byggt upp en väldigt bred portfölj som sagt och den har ju också utvecklats väldigt, väldigt bra här på senare tid. Och genom att den också har utvecklats väldigt bra så känner jag en större trygghet med att våga
gå in lite tuffare i då lite större innehav här. Det handlar inte bara om Hexatronic, även om Hexatronic är definitivt överlägset störst här i portföljen. Nobia till exempel är bara 10% av portföljen som är då det tredje största innehavet. Men Nobia köpte jag häromdagen och det var också liksom sådär trevligt att kunna fylla på även där då. Så att, och känna att jag liksom vågar göra det. Vågar, det är väl aldrig någonting som stoppar mig riktigt i och för sig på den punkten. Men känner mig hyfsat bekväm med det, kan man väl säga. Och det är väldigt mycket beroende på att jag har andra portföljer också som jag vet liksom väger upp lite grann för de här hårdare satsningarna. Och det tror jag definitivt kommer kunna vara en vinnande strategi i själva strategin. Liksom att ha, för min del då, att jag har många portföljer gör att jag vågar ta lite större utsvävningar än vad jag annars skulle ha gjort. Och det tror jag kommer vara av godo i slutändan. Det vill säga göra så att jag tjänar mer pengar, för att tala klarspråk. Och det har jag ingenting emot. Att tjäna mer pengar alltså. Så, men vi får se. Fortsätt följa den här kanalen så får du veta hur det går. Och som vanligt, vill du ta del av alla mina andra portföljer sådär i detalj, så finns det via Patreon. Vill du ta del av min privata, breda portfölj, min näst största, så finns det via kanalmedlemskap på den här kanalen. Om du undrar vad det är för portfölj jag snackar om. Yes, men här har jag min huvudportfölj. Det är den som jag snackar om här. Jag kan inte snacka om massa olika portföljer samtidigt, eftersom det bara skulle bli förvirrande. Jag har olika strategier för de olika portföljerna, så därför håller jag mig till att snacka om en portfölj, annars blir det förvirrande. Och detta är min största portfölj, och det är också därför som jag snackar om den här. Och det är också den som jag lägger mest vikt vid. Det är den som jag fokuserar mest på. Det är den som jag laborerar mest med. Den mest intressanta portföljen utifrån ditt perspektiv då. Som jag ser det i alla fall. Eftersom det är här det händer grejer liksom. Så det är därför jag har valt den här portföljen att snacka om på den här kanalen. Men som sagt, möjligheten finns att ta del av alla de andra också om intresse för det finns. Jag erbjuder den möjligheten för dem som är intresserade. Och det är ju ganska många som är. Men som sagt, det duger ganska gott att följa den här också. Enbart alltså, tycker jag. Nåväl. Finns det något mer att säga om detta då? Jag har ju pratat om Hexatronic, jag gjorde faktiskt en video bara igår faktiskt. Så att vill du höra mer om mina resonemang kring Hexatronic, hur jag ser på dess framtid och så vidare, så kan du kolla den video. Men mitt tidsperspektiv kan jag bara tillägga. Det är som vanligt, alltså 1-2 år framåt i tiden. Och just i Hexatronics fall så har jag till och med förlängt det till att vara upp till 3 år framåt i tiden. Eftersom Hexatronic är ett specialfall i mina ögon just nu. Det är alltså ett stort bolag som är väldigt bra, som befinner sig i en jättebra bransch, men som ändå har blivit totalt utdömt på börsen. Det är en väldigt unik situation, skulle jag vilja säga. I mina ögon finns det inget fel på Hexatronic överhuvudtaget. Och därför är det en unik möjlighet, tycker jag, att köpa på mig väldigt mycket där. Och det är ju just därför jag har gjort det. Väldigt stor potential i den aktien. Flera gånger sitt värde. Och som jag nämnde i gårdagens video, min så att säga, målbild vad gäller aktiekursen, det är någonstans mellan 150 och 200 kronor i Hexatronic. Och det är ju en viss uppgång tills dess, kan man ju säga. Vad det nu blir. Det blir ju typ 6-7 gånger pengarna. Någonting sånt. Och det är ju rätt hyfsat. Inom en 3-årsperiod då alltså. Så att ja. Mycket intressant fortsättning väntar. Det korta perspektivet dock. Jag har ingen aning om hur aktien kommer utvecklas. Fokuserar inte alls på det. Utan det är därför jag har blicken lite längre fram. Och fokuserar bara på vad kan jag köpa aktien för idag, jämfört med vad jag tror att den kan befinna sig framåt i tiden. 1-2 år, i det här fallet till och med upp mot 3 år. Och sen ser jag potentialen där och bestämmer utifrån det hur mycket jag ska satsa i just den aktien. Också väger jag naturligtvis in vad jag tycker att risken är i just den här aktien.
Så där har vi det. Hexatronic blir större alltså, 24-25% ungefär av portföljens innehav just nu. Och det finns alltså fortfarande då 14 olika aktier i portföljen. Och du följer alla de här aktierna via veckoavstämningsvideon som jag ger ut varje helg. Där kan du se alla detaljer. Alltså alla mina aktier och fördelningen dem emellan alltså. Yes! Nu så packar jag ihop för den här gången. Och ska genast springa bort till min smörgåstårta som spänt väntar på min ankomst. Och fylla på min kaffekopp. Jag hoppas att du får en trevlig kväll eller natt får du väl nästan säga. För klockan är 23 nu. Och ses vi inte innan jul så god jul. Men det gör vi väl antagligen. I alla fall kommer jag att göra mängder med videos innan dess. Det är ju långt kvar till jul. Det är ju 4 dagar. Nåväl, tack för nu. Hoppas vi ses igen. Hej.